nästan inte varmare än 10 grader. Alltså, okej, kanske var 12, 13 någon dag. Men det var Smartphonens intåg på bred front har förändrat den sociala samvaron runt middagsbordet. Det är nu för tiden självklart för många att ha mobilen till hands när man äter. Men vad man använder den till varierar beroende på vem man är. Förlåt, jag måste bara lite osocial. Jag ska svara på det här jobbmejlet. Arbetsnarkomanen känner ett pockande behov av att alltid vara tillgänglig, oavsett tid på dygnet. Ja, det var Lena på HR som mejlade mig om Göran ska sluta och vi ska säga av tack och det är lite... Förlåt, jag ska bara kolla. Du bör dock komma ihåg att så länge du inte är statsminister eller jourläkare är ditt jobb faktiskt inte så viktigt. Kardemummabulle. Jo, men det hade jag skrivit. Arbetsnarkomanen är nära besläktad med sociala medier-junkin. Hörrni, stopp. Nu skriver Annika här på Facebook att hon och Peter är otroligt ledsna att de inte kan vara här och de saknar oss alla jättemycket. Fint. Gulligt. Hälsa tillbaka. Sociala medier-junkin kan ibland tillföra något till middagskonversationen. Men regeln är att de personer han refererar till måste vara kända av minst hälften av övriga gäster. Andreas Wahlström har börjat med innebandyn igen. Vem är Anders Wahlström? Tror vi gick i högstadiet ihop. Vi har 6 gemensamma vänner så känner varandra rätt bra faktiskt. En annan vanligt förekommande typ är faktagranskaren. Du har rätt, Johan. Det är Scorsese som har regisserat den filmen. Men gud, du visste det. Ja. Ibland uppskattas faktagranskarens googlingar av de andra. Men kom ihåg att accepterat beteende är max en googling per samtalsämne. Men igår så såg jag den här Filomena. Så fruktansvärt bra Stephen film. Fry som har regisserat den, var inte det? Nej. Stephen Frears är det. Stephen Frears. Man blandar ihop Fry Frears. Blandar inte ihop dem. Judi Dench spelar den här. Judi Dench, ja. Inte Så hon med i Hitchcock? Som då... Nej. Sorry. Det var Helen Mirren i Hitchcock. Helen Mirren. Vet hon som är med i The Queen. Queen som regisserats av Stephen Frears. Varje middagssällskap brukar också innehålla åtminstone en traditionalist. Det här med sociala medier. Är de så sociala egentligen? Förlåt. Vad sa du nu? Traditionalisten menar att sättet vi beter oss på i moderna middagssammanhang skulle varit helt otänkbart för bara 15 år sedan. Och detta har faktiskt traditionalisten rätt i. Förlåt att jag måste bara dra iväg det här faxet. Judi Dench, född 1934 i York. Hallå, är det Tommy? Kan man få en liten statusuppdatering? Eller gud, jag kan ta ett kort kanske. Nej, slösa inte på filmen. Nej, det är så. Jag ska spara. Skål.